Tjena, lite här och jag är här med en ny adventure map här idag. Och vi är i skolan och jag har Elliot med mig. Hejsan! Här på dig, Elliot. Ja, de där reglerna har vi redan läst. Så. Ja, det är inget speciellt. Man måste spela med det här dumma texture packet. För det är så fruktansvärt fult om man inte har på det. Grått. Ja, det är fullt med ull här och skit. Ja. Svampar och... Så det här är antagligen en järndörr och det där är en trädörr. Ja, så vi går in här. Ja, men gå in i det. Jag kom just på att jag bröt mot reglerna genom att gräva ner mig i marken. Troféer, men vad gulligt. Wow, jag vill ha. Det är torches. Ja. Det här är antagligen en skåp som man inte kan öppna. Men det är trevligt. Oh, det är väldigt trevligt. Datorer. Datorer, jag vill ha datorer. Se om de har typ pong eller någonting på de här datorerna. Mm. Jag värsta labyrinten. Mm. Och vad är det där? Jag spelar solitaire, Linus. Kan jag hoppa och kolla? Vad spelar du? Solitaire? Nej, det gör jag inte. Solitaire suger. Hur har en skola råd med så här många datorer? Ja, det undrar jag med. Vänta, kan man... En dörr. Vi behöver en... Okej, nu har jag hittat en rak korridor här. Va, som går rakt fram. Jaha, det var så här. Ja, jag är bättre än dig. Det är därför jag kan... Får man ingen mat? Ja. Men jag kommer ju fatta dig. Nej, jäklar. Det ska vara bättre om jag ska ha det där mat. Du ska kunna springa ännu fortare. Hej på dig, jag är bakom dig. Nothing here! Spring! Det finns ingenting här! De ljög för oss, Linus. Åh, de där skoldårarna. Varför kan jag inte springa? Nu. Jag går och jag är snabbare än dig. Okej, nej. Njong. Panslabyrint. Men vi behöver hitta en spak. För ja. Det fanns en dörr här. Och just, jag glömde stänga av monster. Men nå ja. Men du glömde stänga av monster. Herregud. Oh, shit, hjälp. Men herre fan. Så då var det på labyrinter överhuvudtaget. Ja, man blir helt dyr. Ja, men nej, inte hit igen. Har du tagit sönder en dator? Inte för att jag någonsin ska göra så. Och jag hittade en spak. Så ja, vi är dödsdömda. Där. Nej, du satt den på fel ställe. Skitsamma. Här ska den vara så. Nu är ordningen återställd. Ja, det... Upp på datorerna, Linus. Och sen in i erventen. Som gjorde av lila ull egentligen. Är det? Oh! Det finns ingenting här. Vad det står? Nej, det finns typ bara inget där. Det finns ingenting där, Linus. Det ska finnas något här. Varför ska man ha skit? Nej, det är liksom förvirrande. Så det är därför. Vänta, det är också här är också en labyrint, förstår du? Okej, jag hittar här. Tror jag. Oj. Yes. Jaha, okej. Okay. Aj, aj. Vad är det här? Ja, dörrar. Oh, great. Okej, kan vi ta lite paus för jag måste stänga av monster. Okej, vi är strax tillbaks. Ja, vi är igång igen i alla fall. Vi är tillbaks. Nu ska vi, här ska du utro. Nej, öppna inte dörren, den creeper där. Nej. Jag går in i... Nej, öppna dörren, din jävel. Nej, det gjorde jag inte. Jo, du öppnade de där dörrarna. De här, ja. Ja, de dörrarna. Hej skelett, hej creeper. Jag tar bort dem. Jag går inte genom dörren för guds skull. Han ska bara ta bort dem där. Ja. Men herregud, skjuter de på mig ändå. Är det här en järn då? Vänta, jaha, vi kom härifrån. En trofé, oj. Ja, du får göra lite annat medan jag skjuter på saker med min pilbåge. Varför tar du dem inte bara med diamantsvärd? Nej, men alltså vi har ju creepers, förstår du. Okej, nu är creepersen borta. Okej. Oj, kina med! Min knäbe. Oh, hej på er. Vill ni som nej, okej, jag använder pilbåge för då är det mindre chans att jag slår sönder någonting. Typ bara står där. Oj, jag fick ben. Aj, skjuter du mig? Nej. Det är du som skjuter mig. Mobb. Dindel. Har du på survival eller creative? Jag har på survival. Okej, gå inte under läktarna. Därför. Oj då, hej på dig, creeper. Spring.
Vad är det som är här då? Hallå? Inget där. Ja, men det är parkourbana ju. Fett gött. Jag älskar parkourbana. Ja, men då skulle jag behöva det här modet som jag just tog bort för att det laggar så mycket. Och jag kan flyga. Nu kör vi. Nähä, nej, ja. Vänta, jag ska bara slänga bort min pilbåge och mitt diamantsvärd. Hur ska vi komma? Jaha, nej. Hur ska vi komma upp? Jag har faktiskt fuskat lite, för jag har kollat på en video när man spelade här. Så jag vet hur vi gör. Man går under läktaren. Nej. Och gratis pilarben. Du måste också, eller nej, du behöver inte komma där. Vänta bredvid den där hjärnan, okej. Okay. Du lilla fuskis. Det var den där jag skulle öppna. Hur kom du över då? Jag hoppar på staketet. Du en jävel. Som har gjort allt här i onödan. Nej, aj. Sluta. Men aj, sluta. Bort med dig. Jag hatar dig. Sådär, nu kör vi parkourbanan. Nej, men min jag då? Nej, jag skiter i dig. Nej. Men herregud, jag kan inte komma upp här. Ja, nu måste... Kommer du inte ens upp? Åh oh, nej. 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 Aj. Slash. Heal. Funkar inte. Nej, funkar. Måste man sprinta för att klara det här? Hoppas att inga tar lika länge som förra adventure-mappen. Alltså då. Alltså. Det fanns ju lava där. Det blir mycket att redigera då. Checkpoint! Okej, okay, det finns checkpoint i alla fall. Är du... Det är bra. Ben. Fan! Checkpoint! Beep. Ja, just det. Jag glömde bort checkpointen direkt. Nej, nah, yes! Nej, oh. Tryggare kan ingen vara. Tryggare kan ingen vara. Nej, och knäbe. Hallå? Men hur ska jag komma till? Jag vet inte. Okej. Okay. Sådär. Sådär. Gött. Och så där, checkpoint. Bam! Men herre, jag kan inte klara det här. Jag fixar checkpoint nummer 2. Jag bara kör på det. Du bara, nej, jag kan inte. Klarar det här fortare än om jag kollar. Nej, oh, shit, jag hette Grandin too hard. Men herregud, nu måste vi gå tillbaka. Kan du klippa nej, bort? Nej, men är du här? Nej! Nej, okej, okay, gympasalen är där borta, vi kan gå. Ja, men jag hoppar över det här då. Och vi är inne igen. Men jag tänker inte börja här. Jag tänker gå till checkpoint. Vad fick du experience från? Jag fick av de skeleton du där. Ja, just det. Min tandkräm heter experience. Heter din tandkräm experience? Med X. Vad nice. Vart är det? Ja, men herregud, det är ju liksom gjort så att man ska dö här nästan. Ja. Wow, mamma. Nej, va? Jaha. Mamma mia. Figaro. Nej. Mamma mia, let me go. Bob, vad så du vill putta side for me. For me. Mitt hus. For me. Hur ska okay. Jag? Jaha, det är sönder här. Glaset är sönder. Jaha, hur mycket liv har du? Du har fullt, va? Nej, okej, okay, för man tappar liv av det här. Ta dig ho! Åh! Där! Oj! Vad är det för sak som sticker ut? Equip, akta! Akta! Hur kommer den hit? In! Men Linus, vänta på mig! Öppna båda dörrarna, stäng dem fort! Flytta dem! Stäng dem! Shit! Ja, just det. Vi ska gå in i biblioteket här. Oh. Nej, den där träffar ut den där. Och så då går vi så här och öppnar dörrar. Okej. Okay. Yeah, like a boss. Så drar man i spak och så tar man en bok härifrån. Så vi kan lära oss saker. Hell yeah. Min trofé! Oh yeah. Det här är min första plats trofé. Skiten. Tack. Ha, jag har en trofé. Första plats.
In your face. Jag måste lära sig saker så jag stoppar boken på den här pressureplaten. Nej, jag tog upp den. Fan! Vänta. Böckerna där. Ta inte upp den där. Nej. Ta inte upp den, sa jag. Nej, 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 hjälp. Hallå? Åh, oh, där. Du ska du stoppa någonting på den där, stoppa en bok eller något. Du suger på att träffa. Förlåt. En trofé. Kör på den. Sådär. Nej, vänner. Varför lag? Åh, nej, det här pusslet. Åh, nej. Nej, vad är det här? Jag hatar pussel. Alltså, de okay, är så jobbiga. Okej, hint. School is for champs. Okej, okay, det här har jag kollat på här. Everyone's winner. Learning is... Nej, vänta. Först ska vi ha school. Finns det något som är school här? Här, school. Och sen... school is... ja, det här är ju... Vilken är fyra? Här. School is four. Och sen drugs are bad. Okej. Okay. Då får jag se. School is for chumps. School is for... Show your work. Chumps. Comps, chumps. Chumps. Chumps, alltså vad? Chumps är väl sådana som drogar ungefär. Drugs are bad, okay. Nej, vänta. Vänta lite, nej. Show your work. Nej, nej, då ska vi dra ner den där. Oj, vänta, oj. Håll upp den där uppe. Åh! Ja, nu. Jag... Gött. Jag är bäst. Kanske det. Jag vill inte ha den här. Nej, okej. Okay. Vad gör du? Jag gillar att ha sånt. Vi är matsonen. You must be this popular to sit here. Okej, okay, jag är populär. Okay. Jag är populär. Det är klart man sitter här då. Eller vad fan gör du här? Nej, men då äter jag hamburgaren själv då. Nam, nam, nam. Get your fair children. Hejsan, vad vill du ha? Idag har vi bara chas. Idag har vi bara hamburgare till värmen. Ja, men det är därför jag äter. Jag kommer upp på själva bordet. Jaha, hur ska vi komma ut härifrån då? Vänta. Bröd och en spak. Ha, gött. Jag tänker ta bröd med mig. Ta de där fyra bröden där i. Den där lilla skiten. Så drar vi. Oh, hell yeah. Iron doors need levers, you know. Buttons work too. Okej. Okay. Okej. Okay. Finns det något här inne? Ja, här ska jag rita. Oh, här är en lever. Vad hände? Oh! Like a boss. Och en knapp. Alltså, det här går ju snabbt det. Ja. Like a boss, like a big, big boss. Det var min mamma som kom in så därför... Jaha! Okej. Okay. Nej, men här är det ju. Alltså, det här går ju snabbt. Skit. Ja, nu har jag har en tavla, jag har känt på den. Åh, oh, nej, det här har... Nej! Åh! Oh, nej, vad händer? Herregud! Alltså, jag måste stänga ner ljudet, det här är för högt. Inte för mig. Nej, men alltså, det låter fruktansvärt alltså. Mich neb! Oh, jag lyckas när jag följer ner. Okay. Nej, okej, okay, jag lyckades, jag kommer hit. Okej. Okay. Man måste time till hopp. Okej, okay, jag klarar det, jag har stängt av den. Åh, oh, vad bra! Mitt bak. Mich neb! Okej, okay, nu kan jag stoppa på ljud igen. Mich neb. Okej, okay, var ska vi stoppa spak? Här. Spikechin. Åh, oh, vi har en till spak. Fa! Fa! Har du en spak? Eller någonting? Jo, jäklar, jag har en spak, ja. Men, och det sa du nu. Jag hade spak hela tiden. Ja. Åh. Oh. Ett dolt rum. Ja, okej, det var en kista. Två järntackor. En järntacka. Vad ska man göra med det? Jag kastar dit en... En till järntacka. Vänta. Yes. Vad händer nu då? Jag kastade upp dit på den... Ja, okej, vi behöver ni... Fanns det nog ja? Okej, okay. Oh, nej, jag fuskar, okej. Okay. Men, du tog väl i julen? Nej, nej. Bra. Okej, okay. Nu kastar jag allt mitt järn som jag har här uppe.
Jag försöker. Nej, just det. Jag kommer inte på att, att Stand Pressure Plates inte kan bli nedtryckta. Just det. Jag ska, ska upp jag ta tillbaka alla våra saker. Nej, men gå inte dit. Men jag tror att jag avslutar detta avsnitt här, så blir det en liten fortsättning i nästa. Så. Men vad är det vi ska göra? To be continue. Hej då!